Per Gessle, hur känns det att vara hemma i Halmstad? Ska jag prata i den micken? Ja, men de ska sitta så här då. Nej, det går in. Är det säkert? Det går in. Ja, ja, då behöver jag. Flytta inte på dig, jag är din egen kameraman här. Den är väldigt, väldigt bra. Hur känns det att vara hemma i Halmstad? Det känns fantastiskt skoj faktiskt. Det var inte meningen alls från början. Vi skulle bara spela ute i Europa, var det tänkt med den här turnén. Men så blev det en massa burop och då så blev det två Stockholm och en Halmstad på slut. En massa burop? Ja, men det var en massa som gnällde att inte vi kommer att spela i Sverige. Så då tänkte vi, gör vad vi gör då. Är det extra nervöst att stå på hemmaplan? Nej, egentligen inte. Det är väldigt roligt, en väldigt trevlig publik alltid. Och det är en väldigt aktiv publik och de ser jag inte speciellt nervös för det. Dessutom så har det varit en otroligt rolig turné. Så att det är ett fruktansvärt bra band som är med mig. Så att det känns kanon att kunna presentera det för hemmapubliken. Vad har du för relation till den här sporthallen? Oj, herre Jesus. Det är ju automatiskt handboll man tänker på, och trots alla fantastiska matcher genom åren. Jag började ju gå hit med min pappa redan på 60-talet när jag var 8-9 år. Vad känner du inför att den ska rivas? Det där var en liten nyhet för mig faktiskt. Jag fick reda på det för några veckor sedan bara. Så jag har egentligen ingen åsikt om det, för att jag har inte satt mig in i ärendet och varför och så. Men det är alltid synd att riva gamla lokaler, men det kanske finns någon bra tanke bakom, jag vet inte. Var det att uppträda som Roxette här om kvällen? Det var ju fantastiskt såklart. Det var en helt häpnadsväckande respons. Folk stod och grät överallt och med sina kameror där och nästöken där. Det var fantastiskt häftigt, och det är otroligt roligt och underbart att Marie är på väg tillbaks. Så jag ser fram emot hösten med henne.